lite grann först om Securitas. Det är stället jag har en anställning på. Som e-handelsansvarig för Europa. Hjälper 26 länder i Europa med deras webb- och e-handel, appar och allt som är om den saken. Så jag tar några slides om Securitas först. Jag har lovat min chef att komma hit. Securitas finns i många länder och har många olika lösningar, både teknik och tjänster, alltså väktare. Den optimala lösningen är en kombination med väktare och teknologi, alltså på plats och remote, det är lite grann det vi står för. Det finns starten 1934 i Helsingborg, ett tvåmansföretag, och idag så är det 320 000 anställda, 53 länder. Det är 26 länder i Europa och som vi har business i, och jag har cirka 10 000 anställda i Sverige. Så, lite grann om mig. Jag har jobbat på Securitas sedan februari 2011. Jag har sålt e-handel och levererat lösningar sedan slutet av 90-talet. I olika firmor och olika lösningar. Jag har jobbat med många olika e-handelsplattformar. Så att, det var det. Nu går vi vidare på business caset. Det är lite svårt att veta vilken nivå jag ska lägga på det. Dels vad jag får lov att visa och dels vad jag vill visa. Så jag försöker lägga det mitt emellan här. Vi hade ett uppdrag att sätta ihop en portal för våra management, framförallt i Europa. Vi vill visa vår best practice, vi vill visa vår business case och vilka verktyg vi har internt. Väldigt mycket för att när ett land ska investera pengar i ny tjänst eller ny teknik så kostar det mycket pengar. Då ska de få tillbaka detta, då ska liksom vi plocka upp detta. Vi jobbar mycket med segment som är typ retail, aviation, maritime, alltså det är segmenten vi jobbar med. Till detta har vi lösningar som är solutions, eller koncept som är concepts, teknologi och tjänster, services. Och det här ska vi försöka para ihop, för man bygger det som byggklossar. Och det ska man försöka bygga detta på webben. Jag ska försöka visa lite grann sen. Och sen ska det vara väldigt säker access till detta. Vi har lite utmaningar, som vanligt. Ingen budget, ingen tid, inga resurser. Så att det är väl typ jag som har jobbat med det i princip. Så jag har haft in en byrå på lite hjälp. Just för IT-säkerhet, lite design och så vidare. Det ska funka på alla devices. Securitas kör Lotus Notes. Och det är en utmaning. Det ska vara skalbart. Vi börjar med Europa, men sen har vi Nordamerika, vi har Sydamerika och vi har Asien också. Det är väldigt komplext det här med byggklossarna, man ska försöka få ihop sen. Och informationen ska vara ny och färsk. Lite grann jag frågar om det här 7-11-caset innan, hur vet man att informationen är ny? Och det försöker vi lösa på ett sätt här. Det kommer vi gå in på. Startfasen. Vi skapade en enkel RFI. Jag gick helt enkelt runt och intervjuade de cheferna som fanns i Europa. Vad vill ni ha? Vad tror ni behövs? Jag byggde några enkla use cases som jag kunde testa av så att det stämde ordentligt med det jag ville. Vi byggde en wireframe solution och trådskiss som är klickbar så att de här icke-tekniska cheferna kan verkligen förstå vad en knapp är och så vidare, vad som händer när man trycker på knappen. Och sen gjorde vi några mock-up images baserat på Securitas brand guidelines. Till exempel får man bara ha rött upp i loggan, ingen annanstans. Så varningstecken och sånt, det får inte vara rött heller, så det är lite jobbigt. Och sen så valde vi en plattform, den hade jag redan valt innan RFI, men det fick jag inte säga till mina chefer, utan det blev WordPress, och något jag arbetar rätt mycket med den. Och vi valde tem och plugins tillsammans för den här byrån som gjort skisserna som också håller på med WordPress. Och då sen startar vi. Och började bygga. 2013 var detta. Vi kom upp ganska fort, det tog väl 2 veckor så var vi up and running. Och sen var det jobbigare med innehållet, så att det tog lite längre tid. Jag kommer att ge några highlights här på vad vi har byggt in i portalen, inte genom allt, men lite grann som ni kan få se. Det var detta jag pratade om innan. Vi har segmenten. Vi har lösningar, koncept, teknik, teknologi och tjänster. Så en tjänst kan vara en väktare, det kan vara monitorering, och en teknologi kan vara en kamera eller en webbdetektor. Bygger man upp ett paket då, av 2 sådana här koncept, så kan det vara till bensinstationer.
med en kamera och monitorering. Det är jättebra. Sen kommer Statoil vi köpa detta, men jag vill ha en kamera till. Det blir en lösning. Och sen kan det riktas in till olika segment. För samma kameralösning till en bensinstation funkar ju till en liten affär också. Så då får man liksom möblera med detta. Och då har vi gjort det för att pilarna syns att de här ska flyta ihop på detta viset. Då kan man alltså på sidan gå in och titta på den här dyra produkten. Och den kan jag använda där, där, där och där. Och då får säljchefen i landet en, aha, jag får ett nytt segment att attackera och sälja på. Jag har två nya solutions att sälja som är egna säljare. Det är lönt att investera de här 100 000 eller om det kostar att göra detta. Så nästa steg så kopplar vi på business case på detta så de får ett värde på det. Ett annat land har gjort med samma sak och då får vi liksom, ja, en siffra på det helt enkelt. Bara hur mycket pengar tjänar man, det är ett 5-årskontrakt eller vad det kan vara för någonting. Och nu sista steget så kopplar vi på suppliers. För vi gör inte alla kameror exempel själv och sådana här saker. Då ska vi liksom få in detta i systemet. Och då börjar man i Europa. Plus vi har ju en massa andra sidor på sajten också. Det är liksom våra interna verktyg, det är kontaktsidor, dokument, ja, allt som finns där egentligen. Och när vi är klara med Europa så börjar vi nu Nordamerika och sen även Iberoamerika och sen ska även Asien gå på detta. Och då har det blivit en multisite-installation för det var lättast i detta fallet. Så vi har en välkomstsida med kartor där trycker man vilket land man ska in på och sen får man logga på. Det är lite grann de här relationerna som är en utmaning. Vi har använt Advanced Custom Fields och byggt in custom post types. Så detta är backend. Då har man en tab där man kan koppla ihop det här konceptet, vad ingår i det här konceptet. Och på fronten så ser användarna vad som ingår i det här konceptet. Så det är ett koncept eller en solution mitt i. Och samma sak då med business case som man plockar upp en annan custom post type och så listas det på sidan på detta viset. Sen kan man självklart gå andra hållet från business caset och se vilka saker som är använda där så får man en nytta från det hållet också. För alla kommer in på olika håll. Den stora fördelen här är att man behöver bara uppdatera en sak på ett ställe hela tiden så man har alltid liksom uppdaterat liksom. Så den biten var väl ganska enkelt att bygga. Sen fyllde vi med informationen vi hade. Sen var ju nästa sak, det är det här med business case. Vi vill ha in information från alla länderna. Men det är min bebis, det vill inte jag släppa liksom, så då satt de där och höll väldigt hårt i det. De visste inte hur de skulle skicka in det, de visste inte vilket format de skulle skicka in det, de visste inte vilka punkter vi ville ha. Då kom vi med en enkel lösning, vi byggde helt enkelt en... ett formulär med Gravity Forms som en plugin. Där du postar rätt in som en posttype. Så du får med alla tags och categories och bilder och alltihopa. Och gjorde den här filmen för dem för att de ska visa hur de kan stoppa in det. Väldigt enkelt pedagogiskt tyckte vi. Efter vi la upp filmen så tror jag vi fick in 30 business case på samma dag. Det sa bara pang. 26 länder de stoppade in precis vad de ville. All info var ju inte jättebra. Men vi fick in väldigt mycket bra information som vi kunde liksom ta vidare på. Och framförallt fick vi reda på en ägare. Vem är ju det här business caset? Jag kan kontakta han och om det nu saknas en siffra eller om det är något konstigt jag tycker i det hela. Och tack vare detta så har liksom de här lösningarna börjat säljas i många fler länder. Och det tjänar Securitas på för vi liksom har ändå investerat tid och pengar i det globala bolaget. Och filmen klart här. Nästa sida så kan man då ladda upp en bild som lägger sig som featured image. Man kan ladda upp filer, rätt så många olika filtyper. Vi har rätt så bra, eller ingen begränsning nästan i princip av storlek för det är bara vi som kör och liksom, det är inloggade användare. Och sen kommer det in och sen får jag som administratör bara titta på det och godkänna och publicera det. Så nu är det färdigt. Sen kommer det här med informationen. Vi har en community på Securitas där typ 50 000 användare inloggade, en stor IBM-lösning. Men där postar alla allting hur mycket som helst. Så går jag in och söker på ett internt verktyg, till exempel SSD som heter vad verktyg heter. Så får jag 600 träffar. Jag vet inte vilket som nytt, jag vet inte vilket när det postades, jag vet ingenting om det egentligen. Det bara ligger en massa information. Nu vill vi liksom adressera för vi vill att säljaren som går ut till kunden ska ha den senaste informationen alltid.
Så det har vi gjort först, när man kommer in på portalen så får man se vad som är uppdaterat och när. Så även om jag var inne för 3 veckor sedan eller 3 månader sedan, så kan jag ändå följa den här listan. Vad hände sedan jag var inne sist? Vilket är intressant att få följa med alltihopa. Det lade till ett extra fält i backend där vi satt in en ägare och en e-postadress och även published by. Och då har vi satt upp ett kronjobb som skickar ut ett mail efter 90 dagar och säger reviderad information. Ska den förlängas 90 dagar till eller ska den arkiveras? Så på det viset vi försöker hålla informationen up to date hela tiden. Och för slutanvändarna, eller fronten, så ser det ut så här. De har ett publiceringsdatum, modifieringsdatum och en kontaktperson man ger oss. Så de kan alltid mejla den här personen och ställa en fråga. Jag som administratör får en veckos summering som berättar liksom vad som har gjorts, vad som har missat. Och sen nästa steg med säkerhet. Många personer som slutar, vi har inte ett inloggningssystem som fungerar över hela världen. Securitas har ju växt genom uppköp. Så jag köpte ett verkbolag i Tyskland och ett i England. Så alla har sina egna system. Men det de har fått är ju en e-postadress. Så vi gjorde lite enkla saker som att logga in med e-postadress istället för sitt användarnamn. Vi gjorde en one-time password. Så fort man har postat den här loginen så får man kolla sin mail, antingen telefonen eller datorn. Då får man en siffra och då lägger man in den och då är man automatiskt in. Det är ingen stor sak just nu, men 2013 så var det ingen som hade testat det i princip på Securitas, vilket gjorde att det var ett motstånd, för det var en tröskel man skulle över. Men jag lade till den här raden längst ner när jag gjorde presentationen för min chef att man kommer inte åt detta om man inte har en Securitas e-postadress. Valet var att lägga det till mobiltelefonen, men om folk slutar så tar de ibland med sitt nummer, för det har jag haft när jag kom till Securitas. Då kan de fortfarande komma på därav den här e-postadresslösningen. Nu har vi löst detta i steg 2 som vi håller på att lansera nu. Vi har en single sign-on-lösning mot Nodes databas. Jättekomplicerat, men det är på väg i alla fall. En annan sak som är väldigt viktig för oss är responsiv design. Ungefär 30% av alla användare gick på med mobiltelefon och tablet. Det fungerar absolut inte på Securitas hemsida innan. De har precis lanserat en ny. Och även den här MySecurity som vår interna portal heter, den kan man inte heller använda responsivt. Så har vi så många människor som är ute och rör sig, så det är jätteviktigt för oss. Och andra saken här med information som säljare tar med sig ut. Det är väldigt många länder som vill ha tryckt material. Och då har vi en sida så här där vi har en ägare och en pdf-ikon uppe i högra hörnet där. Och trycker de på den så får de en automatgenererad pdf utifrån informationen i WordPress-sidan med rätt typsnitt, rätt logga på rätt ställe, alltihopa bara printa ut. Då har de alltid den rätta informationen med sig. Sen körde vi även dynamiska nyhetsbrev för att skicka ut som är responsiva också. Då vi som har jättebra koll på vem som har gjort vad, vem som har läst vad. Vi kan pusha ut viktiga saker. En annan sak var kontaktlistorna. De känner igen personer som går in och kommer, vet inte vad de heter, så jag vet inte hur mycket bilder på dem. Connection in till MySecurity, en av de här länkarna, LinkedIn och mail, det är väldigt viktigt. En sida som används mest faktiskt i kontaktsidorna. Trots att vi har MySecurity som är mest. Vi har full kontroll på vad användarna gör, när de loggar på, vad de gör, vad de tittar, vad de laddar ner. Allt har vi koll på. Vi säger att vi kan göra detta för att det är ett internt system. Det har aldrig gått på en publik sida, men har vi verkligen koll på allt som händer med diverse plugins. Tittar man på vår informationsportal version 2 så har vi kommit fram till vissa saker vi vill förbättra. Single sign-on har jag nämnt. Vi ska hålla det mycket cleanare och modernare. Den här med gamla stilen var den gamla guideline vi tog till följa. Nu har vi fått lite upprättat så det blir lite snyggare. Vi stoppar in ett support-ticket-system för våra interna verktyg. En ny nyhetsbrev-plugin som har lite mer statistik på vilka devices den används på och så vidare och var de öppnas. Fler mallar, bättre laddningstid, de har fokuserat på detta för de har växt så pass snabbt. Så version 1 så han inte med att optimera utan det får vi göra med 2:an. En bättre intern sök. Testa lite olika plugins så jag tror det blir Search VP som kommer att användas. Mer säkerhet, rutinerad översättningsklar,
och så följer vi nya Securitas Design Guideline. Och sen ska vi ta bort en hel massa plugins. Det är liksom vårt mål. Idag så använder vi de här pluginen där vi har köpt några, byggt några och några är gratis. Vi har använt Routines Canvas som mål med Shelting. Och det är ungefär det jag hade. Fråga på den? Jag har kanske en fråga. Det här med att det är en väldigt avancerad säkerhet för att bygga relationer mellan. Det kan jag tänka mig är väldigt, det är väldigt smidigt sätt att göra det i backen. Mm. Men det har nog ganska stora prestationskonsekvenser. Kan det nu vara, ja. Absolut. Det är en sån sak vi håller på att titta över när det var så att, för det finns många tips om post-to-posts. Som är, du får nog lägga lite kanske lite till. Alltså det som är så snyggt med att man ska se till att det ser ut så fint ut på flikar som det är ett annat, men där egentligen så är det någonting som, för det måste, om man kör från bägge håll och har relationen från en post till en annan. Mm. Så det är stället som den andra posten som du länkar till med den första hämtar ut den första är väldigt omständlig i datapost. Det kan jag tänka mig, ja. Det kan, ja, om sidan växer väldigt stort så kan man. Ja. Jag hade ju bara en idé på hur jag skulle få ihop det, sen har vi bara byggt ihop det snabbt i version 1. Och nu tvåan så tittar vi, tar vi tag i detta och tittar på det, så att det och förenkla ner det väldigt mycket. Det är den som jag har fått. Hur kommer det sig att ni använder, eller vill använda den sökmotorn till fördel istället för typ Solr eller Elasticsearch? Jag vet inte, vi testade ju ett par case. Vi använder bland annat WooCommerce på sajten för att lägga upp videofilmer. Men annan plugin också, så vi hostar alla filmerna själv. För det är lite, man inte ligga på Vimeo, man inte ligga på YouTube, utan vi kör det själv. Och med sökfiltreringen och sökningen in i WooCommerce så funkar sökfiltret väldigt bra. De hittar väldigt många ord som andra inte hittade. Mm. Ja, men jag menar, teoretiskt sett så borde väl prestandan vara ganska mycket bättre på om man lägger sökfunktionen i Solr eller Elasticsearch jämfört med om man kör den via WordPress. Absolut, säkerligen. Det är också en pris på standardfråga. Ja, det är ganska stor skillnad faktiskt. Mm. Det tar lite längre tid att göra en Solr eller Elasticsearch. Ja, så är det. Det är några hundra timmar. Jag vet inte om det blir så lång tid, för att det finns ju en väldigt bra Elasticsearch-plugin som... Ja, det beror på hur... För Elasticpress är helt fantastiskt. Det beror på hur mycket man måste... Hur mycket custom man måste köra in, liksom. Mm. Jag har byggt själv en lösning på det, och det tog inte jättelång tid, för att det finns ju väldigt, väldigt många filter som man kan filtrera in. Du måste lägga till din egna custom post types, men egentligen så är det något som man har kunnat bygga. Det blir inte hundratals timmar, helt plötsligt blir det bara... Nej, men det är bara vi kunder i chipjord också, så vi kan inte prata med. Nej, men om man bygger någonting som är ganska nära core, så visst, absolut. Men med bodypress, det blir ju något. Men vi har en väldigt stor WooCommerce-lösning till exempel, med väldigt många custom post types, så det var väldigt smidigt med bodypress. Ja, tack så mycket. Tack. Jag tänkte snacka lite case hur man kan utöka WordPress och göra, de flesta känner ju till Advanced Custom Fields, tänker jag mig. Hur många har jobbat med ACF eller har en sajt som har haft det? Mm. För er som inte vet så kan man säga att man kan lägga på standard WordPress, har ni ju ett ruta för att skriva in text, och det är ju ganska tråkigt. Det är sällan en sida ser ut så i verkligheten, förutom typ en blogg då. Och det gör man ju genom att anpassa redaktörsläget i WordPress. Så för att ta oss från den här ganska tråkiga rutan där vi... Fan, det går ju faktiskt att lägga på lite grejer där nere i custom fields, men det är ju inte direkt användarvänligt. Det finns ingen visuvyg, du ser ju inte hur det kommer se ut. Så lite lösningar på det. De flesta känner nog till den vänstra sajten här, det är Advanced Custom Fields. Sjukt bra verktyg egentligen, men... Man kan bli lite ledsen på det som utvecklare.
De har ju mycket fokus på att ska göras grafiskt. För ett tag sedan om man hängde och försökte få dem att implementera stöd för Composer så blev man ju rätt ledsen också när man läste om hans svar där som skapat i typ i supportforumet att nej, jag vet inte vad det är, för att kolla på det någon gång. Så att ur en teknisk synvinkel kanske inte jätteroligt, det funkar och det är ja, inget fel på dem, men det finns lite annan, ja, andra lösningar och tänkte tipsa lite om den page type API:et. För er som var på Kristoffers session så kan det vara lite förvirrande, för det här är alltså VP-papi, inte VP-API. Rör inte ihop papi, det är helt olika saker. Så att, lägg på ett P om ni söker och googlar på detta. Det är en svensk utvecklare som driver det och kommer väl göra från den här hemska episodvärlden. Så det är ganska inspirerat därifrån, så har ni erfarenhet av det så kommer ni förmodligen tycka om det här ännu mer. Och det Pappi gör är att du i kod kan sätta vilka fält du vill ha. Du kan ha flera redaktörsfält. Du kan ha sådana här relationsfält som Magnus hade här i sitt. Så det är väldigt likt vilka egenskaper och boxar du kan sätta ut som i Advanced Custom Fields. Inte riktigt lika komplett. Vad jag har fått uppfattningen om i alla fall. Och ja, det är liksom, det här ska ni inte ge er på om inte ni har någon som kodar åt er eller att ni själva tycker om att koda. För det finns inget grafiskt verktyg, ni kan inte sitta där och peka och klicka i WordPress admin och sätta ut vilka boxar och fält ni vill ha, utan det måste till en utvecklare. Så anlita en sådan eller lär er koda, det är tipset. Yes, vi tar lite case på hur en sajt kan se ut. Om vi tar typ random sida, jag har exempel här. Så har du typ en karusell, du har lite content neråt. Försök att få in det i den här boxen då. Det finns olika sätt att göra det på. Det finns ju många sådana som kör shortcodes. Jättekul, ända fram tills du avinstallar det plugget, då är du ju körd. Då sitter du och tittar på fan, jävla massa hackparenteser. Så hur löser då PageType API det här? Jo, när du går in på vanliga sidor kontra typ ACF där du gör custom post type så mycket så jobbar de här Pappi bara med standardsidor, det är ingenting annat än vanliga sidor, alltså pages. Utan istället får du upp då när du väljer typ skapa ny så får du upp sjukt skarpt här, men då front page type, gallery page, map page, ja, och så en standardsida här nere då som default WordPress. Så då jobbar du helt och hållet med det, så att som redaktör när du lägger till något nytt så har den som satt upp sajten valt att det ska finnas de här sidtyperna. Och då kan man så välja bland dem. Går vi in på en sån så kan den se ut så här. Det här är frontpage-typen från den bilden jag visade på en sajt innan. Så då har ni den standardrubriken, men ni har inte det här traditionella vis i ryggfältet utan vi har liksom för karusellen då. Vi har en bild, vi har en rubrik, vi har de texterna. Och längst ut har vi någon länk till någon av sidorna som det här ska länka till då. Så det är liksom, om vi jämför med den för att få fram det resultatet så är det ju lite enklare att inte ha med det här att göra utan att man har satt upp det liksom och det är så du jobbar. Och det är väldigt likt ACF:en. Så att känner man igen sig i det ena så kommer man känna igen sig i det andra. Men visst är det så att ACF:en kan du lägga på, du kan lägga option-sidor och du kan lägga det på ja, taxonomier och sånt också. Ja, här är det bara hänvisat till CPT:er och alltså poster. Ja, det är väl bara pages, jag förstår det som. Nej då, jag kör det på alla möjliga. Det är inte grymt. I början var det bara sidor. Mm, det kan vara jag som minns gamla grejer. Men ja, när du sätter upp det i kod så har du, de har en ja, page type klass som du utökar. Och där kan du sätta, nu ser man inte knappt någonting här, men man sätter lite vad den ska heta, vilka boxar. Så att det här är det som bestämmer vad du som redaktör ser där. Så att ska ni sätta upp det här pluginet så kräver det att man tycker det är kul att hålla på med det där. Och om vi tar lite detaljer kanske vi ser någonting. Så om man plockar ut det i temat så kan det se ut någonting så här typ att jag plockar ut Puppy Get Pages. Så den boxen News Activated har jag någonstans i den här suddiga koden. Så då plockar man ut det i temat. Yes. Så lite då skillnader. Det sätts upp i kod, ingenting grafiskt. Nu stämmer inte nummer två, sorry.
Det går även custom post types. Men det är lite annorlunda sätt att jobba på i alla fall. Och tänket kommer från något som heter page type builder för Epi. Helt open source, finns på Git, kan även hämtas via Composer. Väldigt trevligt verktyg. Fördelarna, de har jag inte skrivit med så mycket här. Men lite fördelar med det här är att om du sätter och jobbar i team och du vill kunna göra som så att jag som utvecklare sätter upp ett projekt och enkelt så skickar ut det till resten av mina teammedlemmar, så är det, allting ligger i kod, det är jättelätt att lagra och versionshantera ändringar på vad du, hur sidmallar ser ut. Så det är lätt att spåra bakåt, det är väldigt liksom driftsäkert sätt att jobba med. Så jobbar man med alla de andra härliga verktygen som man pratat om idag, typ Vagrant, Composer, ja, typ deployment av olika slag, så det här är ju otroligt tacksamt att jobba med kontra ACF och kan starkt rekommenderas. Så det är lite, ja, få upp ögonen för det. Har ni en byrå som kör ACF, så ifrågasätter man inte, de ska kolla på papper i alla fall, tycker jag. Kanske de får upp det också i sin världsbild. Yes, det var det jag hade att säga. Några frågor. Jag vet inte om jag kan svara på dem, men jag har ju Andreas och lite mer folk här i rummet som kan svara. Du sa att det är lite begränsat i antal kallade för boxar. Finns det något API som man själv kan konstruera nya egna? Ja, det ska vi göra. Det går absolut. Ja. Det är en av de pluggar som jag har sett som har, det är en helt underbar kod bakom. Mattias Forsmo har gjort ett fantastiskt jobb med den här pluggen. Den är väldigt utökningsbar och väldigt stabil. Så. Vill man som utvecklare kika lite på det, så är det WP, Puppy, GitHub, iOS och Docs. Det är väldigt bra dokumentation. Sen ska man ju ha med sig att den är ganska ung. Och det är, ja. Var i somras det kom att kunna uppdatera fält programmatiskt till exempel. Alltså, det liksom tillkommer ganska mycket saker hela tiden. Jobbas aktivt med den. Ja, den har ju inte någon track record så sett, utan det är ju, men det är väldigt, det är lovande som sagt. Oh, ja. Jag tror inte jag har sett något med den nivån på kod inom VP-världen. Och, nej, det precis. Är faktiskt alltså, patten av riktigt snyggt. Bland de viktigaste delarna där tycker jag, det är att repeater-fältet finns också, som man kan skapa. Vi kan gå in under properties och se om vi ser den lite vad som... properties... Jag har inte kört den i mobilen. Det är lite av de repeaters som finns för er utvecklare, om ni känner igen det mesta kanske från andra. Sen har han väl, jag vet, jag snackade med honom, han har typ Google Maps-fält till exempel, eller som property. Men det är ju inget han har lagt in, det han deprecated, så han tyckte inte det borde vara en del av core då. Men det finns lite mer grejer som inte är med. Vad är fördelen att köra det här jämfört med att köra advanced custom fields, eller faktiskt Per Ternströms simple fields? Jag har inte kört simple. Kontra ACF så är det att det, ska man säga, hygienfaktor på kod och grejer. Så det är ju gjort för att du ska specificera det i kod liksom, i ACF. Men det gör du väl i ACF också? Det är väl ingen som inte genererar POP och sen revisionshanterar det? Nej, eller? Klart, men det finns ingen dokumentation för att skriva POP-koden. Så om du inte har lärt dig den utantill liksom, så... Ja. Det är också jättehemskt i databasen man ser. För sen om du skapar en repeatable options-sida. Titta inte på det. Det är hemskt. Men... Mm. Jag har hört massa svordomar på kontoret kring det där faktiskt. Mm. Det är jättedumt. Mm. En liten fråga. Yes. Översättningar och så vidare. Hur hanterar man det? Good question. Det var inte aktuellt på det projektet jag testkörde i. Har du kört något? Nej. Men om du definierar i kod, kan du inte bara rappa dem i gettext? Absolut. Borde gå. Men sådär, ja. Tack. Ja, eller tänkte du på innehållet i varje data?
Nej, jag tänkte mer på fjärten så att okay. I backend. Mm. Men om de är så bra så följer de med WordPress Codex förhoppningsvis. Jag kan visa, det kanske lättare att se om man drar upp det. Ja, där har du ju. Det var det du tänkte, jag tänkte nog igen om du ska plocka ut det i roll på språk och sånt. Vad står för WordPress Hoppit? Det tror jag inte finns ännu, men jag tror att vi ska ta och prata lite med Forsborg och se vad som händer där. Han är ju väldigt snabb, alltså om man skickar in någonting. Jag tror han sitter dygnet runt med det, för om du kommer på typ att det var fel någonstans i dokumentationen eller whatever, det är någonting, vad du än hittar så tar det 2-3 minuter så har du liksom, jag fixar det. I alla fall hittills. Det var en kille som bygger det då? De är väl ett företag på Stockholm som använder det för sitt. Sen vet jag inte hur många de är som aktivt, jag tror de är typ 10-12 på Git vad det står, men det är väl han som roddar det egentligen. Från början var det väl typ 2, så är de 2 som är mest aktiva. Ja. Det är, liksom... det är då så lätt att man kan sin egen kod och jobba och hoppa in i någon annan. Inte för många. Smutt. Mm. Det kan vara lite intressant. Känner inte till ACF eller Pappi så är det i alla fall. Det är en utökning om man kan göra med VP. Ska ni välja att ha en utvecklare som har alla andra verktyg på plats så fan, Pappi är mycket roligare att jobba med tycker jag. Stor applåd.